Dagens lördagsgodis, lucka nummer 7. Tjena allihopa. Jag sitter här i mitt lilla safe room. Eller det känns inte riktigt som något rum är säkert här längre på alla. Men med tanke på den här skurken. Det är mystiska saker som händer. Och jag hittade den här lappen på min plats när jag kom in hit förut. Det står så här: hej Samuel, du kommer aldrig fånga mig eller stoppa min onda plan. Du kan lika gärna ta en fika. Mwahaha. Från skurken då. Och nu har jag sprungit runt här och letat efter den här skurken och hjälpt mina kollegor. Men jag vet inte riktigt. Jag kan inte hitta skurken och jag vet inte vem det är. Jag har ingen aning om vem skurken är. Just nu är alla misstänkta. Jag behöver en ny plan. Jag behöver göra något nytt. Vi ses senare. Hej då.